Du vet ju själv, du kanske är vd, du driver och äger bolaget, du har jobbat med sälj hela ditt liv. Du vet också att säljare som inte prospekterar är inga riktiga säljare. Alltså skämt åsido, men på riktigt så är det ju så här att ska du jobba med uppsökande försäljning, ska du hitta nya kunder så behöver du sätta dig och prospektera. Och en av de bästa funktionerna i HubSpot är ju det som kommer med en sales professional licens, och det är prospekteringsdashboarden. Tänk dig en vy där du matas med leads och kalla och gömna och halvvarma i en vy där du själv kan vidare kvalificera dem, konvertera dem så att de hamnar i din pipeline, blir en säljaffärsmöjlighet och du sen kan jobba vidare med dem på ett och samma ställe. Jag kommer ihåg tiden när HubSpot handlade om att du skulle skapa en lista som säljare och göra en egen vy och försöka sortera kolumner och grejer. Det kan du fortfarande göra, men det känns lite väl stökigt när det är så att du kan skapa din egen prospekteringsvy. Du kan automatisera hur leadsen kommer till dig. Äger du bolaget och du kommer in nya kontakter på bolaget och hamnar det på dig. Är det så att det är ett kvalificerat lead som hamnar i en lista i HubSpot och det är ett utpekat target account, alltså nyckelkonto som finns möjligt att tagga då i HubSpot, ja men då hamnar det hos dig eller så hamnar det hos någon annan. Så att, vill du prospektera på riktigt, och jag vet att jobba med sälj och jobba med prospektering kan vara sjukt jobbigt och tråkigt och lite ångestfullt, men har du rätt verktyg och rätt förutsättningar, har du en tydlig process med ett team som stöttar dig i din försäljning, då är det jättekul att jobba med prospektering och speciellt i HubSpot. Så att, har du inte kollat på Sales Hub Professional, funktionaliteten som finns där, in och kika. Kolla och se vad du tycker. Det är väldigt få om några säljare som har varit missnöjda med prospekteringsdashboarden i HubSpot.